Fint det med fågelkvitter. Undrar vad det där kan vara för fågel, tror jag. Den verkar vara lite gul så där. Kan en gulmes eller jag vet inte. Ja, försöker den ligga. Kul, fick med en fågel också på bild. Till en näckorre. Man ska ha tur ibland. Men då så det har varit en liten kort video här bara så det, det var så fint fågelkvitter här nedanför rondellen så jag tänkte stanna väl till här lite grann med moppen då, så det. Men har det så bra allihopa, vad är de? Hej då Magnus Etterholm Nyqvist.